Men snälla pappa, du kan väl hjälpa till nu när du ändå är här? Du kan väl hjälpa till att mocka lite grann? Men jag har väl sån här robotdammsugarmockningsmaskiner som gör sånt, eller? Vem är det där? Pappa, du får lägga upp. Alltså jag har väntat så himla länge på att få släppa den här videon, för att jag kom på den här idén redan i somras och sen så var det så här, men gud, jag vill verkligen spela in den här. Och nu har vi spelat in den och ni ska se den nu, så att alltså jag är så taggad, så förbered er för ponnypappa, för nu kör vi. För jag har ju gjort en hel del videos nu om ponnymammor och då bara tänkte jag så här, nej men gud, jag måste ju göra en sån här liksom special edition med just liksom ponnypappor. Och då tänkte jag så här, ta av så här, vem skulle jag vilja ha med i den här videon? Och men alltså, det finns ju ingen bättre än Pontus Hugosson. Oj, där stannade lite pensionärer, ja. Ja, det är inte så roligt med det här fönstret, hörni. Hej hej. Så ni kommer alltså att få se fantastiska Pontus Hugosson, och han är en sjukt duktig ryttare. Sen har han också en svinrolig Instagram som jag bara sitter och skrattar ihjäl mig åt hela tiden. Men han har också börjat med YouTube, hur kul är inte det? Så att gå in och prenumerera på hans YouTube-kanal, där får man följa med i stallet, han gör massa sjuka, roliga challenge. Så gå in och prenumerera på hans YouTube-kanal! Sen kommer ni också få se fantastiska Alvin som rider bland annat för Pontus lite grann och de bor grannar och sådär. Så gå in och kolla in hans Instagram och supporta han också, för han är superduktig och så gullig kille alltså. Och tack så jättemycket till alla er på Instagram som skickade in så fruktansvärt roliga tips på den här videon. Jag la upp på min Insta-story och det var hur många som helst som skrev, så tack för fantastiska tips. Första pappan var det faktiskt väldigt många som skrev, men det är såklart den här pappan som går all in fridningen, som om det typ vore en fotbollsmatch. Pappa, jag vill bara prata med dig. Jag vill att den här gången, om du ska få vara med på träningen, då vill jag att du är lugn. Jo, jag är alltid lugn, vet du. Jag vet hur jag fixar det här, gumman. Nej, du är inte det. Så jag vill bara vara lugn och normal och gör inte bort mig den här gången. Du kan vara lugn. Du kommer inte behöva skämmas över mig. Jag vet hur man beter sig på såna här tillställningar. Andra sidan, är du klara? Och kämpa på. Kom igen nu då! Ja, gumman, så gör du. Ja. Öka takten sista kvarten. Men snälla pappa! Jag är lugn! Kolla här under den andra där, du kan ju inte! Hallå! Kolla på min dotter, hon vet hur man gör! Ja! Kom igen, öka nu då! Ha! Det där var bra nu, jävla bra gjort! Aj, vad fan, man blir nästan lite rörd. Vem är det där? Du! Oj! Gjorde du på min dotter? Hur fan är det? Nej men alltså, finns det på riktigt en så stor skämskudde som liksom kan täcka hela ens kropp liksom? Marcus, nu skulle jag haft den här liksom Harry Potter-manteln här liksom. Skynda. Alltså jag måste härifrån nu. Och hörni, det här vet ni ju sedan länge nu, men se hela den här videon, kolla på alla sketcher och ta ut den roligaste repliken som ni alltså verkligen tyckte mest om. Sätt den i citattecken och kommentera den, för att jag skrattar så otroligt mycket varje gång jag läser. Det är så kul att se vad ni tyckte var roligast. En annan pappa som är liksom den här söta pappan som verkligen vill hjälpa till, men sen när han hjälper till så blir allting liksom lite fel. Shit, jag glömde tränset. Men nu, sadlar du så länge bara så hämtar jag det. Pappa, vänta! Förlåt. Du kan få vara med och titta, men du får väl hämta en hjälm så får du sitta i ridhuset och vara med. Vem är det där?
Nej, alltså jag har verkligen ingen aning. Alltså jag har aldrig sett honom förut. Men han vinkar ju till dig. Ja, nej, men han försöker säkert bara vara trevlig. Du, förresten, ska vi rida ut istället? Vi tar och rider ut, kom. Ja, så står man där med dåliga samvetet liksom. Ja, det är inte lätt alla gånger, det är det inte. Sen är det ju så att det är väldigt många som har singelpapper och det är ju inget fel med liksom, det kan man ju vara. Men när de börjar ragga i en stall, man bara herregud. Pappa! Ja, Sluta dregla med Melissas mamma. Det gjorde jag ju, alltså, du vet att jag har lite mycket salivproduktion ibland. Och du inte dregt diskret. Du vet att Melissa ska byta stall, va? Va? Men ja, okej. Ja, men alltså, du har ju alltid pratat om att du också vill byta stall, så att det kanske är dags. Jag trivs bra här. Jo, men det har du pratat om så många gånger. Jag går faktiskt, jag går och ordnar med det direkt. Jo, det här blir fint, vet du. Melissas mamma, vilket stall var det? Hold your horses, take the rain. Så säger man inte, men jag säger så nu. Nej, men alltså, hur svårt är det att bara liksom lugna ner sig lite grann? Man bara liksom sitt ner i stallet liksom. Och hörni, nästa vecka så kommer en video med fantastiska Sanna Ottosson där vi pratar om kommentarer man inte säger i kassan. Och jag har ju jobbat alltså över 5 år på både ICA och Coop förut, och det är liksom, man får ju höra så mycket konstiga saker och man bara blir såhär, men det här säger man inte i kassan. Så att den här videon är helt maxad. Så att den får ni inte missa. Måndag 15.00, kommentarer man inte säger i kassan. Vet du vad? Jag blir så himla trött. Det är precis sådana här affärer som är som man ska luras hela tiden och hålla på. Vet du vad? Det här är sista gången jag har här. Jag skiter i det här. Aj. Men nu? Det plågar nice at home. Ja, för en sån lådat har man ju. Nej! Skämt! Du kan vara väldigt vilseledande än jag, så jag tycker faktiskt inte att det är okej. Utan jag tycker men, så här, nu, jag tycker nu att det är så här att kunden alltid har rätt. Det står. Alltså vet du vad, ni kommer inte ha någon mer kunder kvar. För vet du vad, jag skiter i de här. Jag tänker inte ställa tillbaka dem heller. Sen en pappa som man kan se på mycket tävlingar och sådär, det är ju den här pappan som är liksom engagerad och så otroligt med när barnen ska tävla, att det smittar av sig på kroppsspråket lite grann. Jag kommer ihåg det här så himla mycket från när jag var liten, för jag växte ju upp typ på liksom hårshow som var i Globen, för min syrra var med och min mamma var med och jag var med någon gång också, vi var alltid med i showerna. Och då var det verkligen så, när man såg ungdomarna tävla så såg man liksom föräldrarna som var med i varje steg och liksom, det var så kul. Och kan inte ni kommentera lite så här pinsamma saker som era föräldrar har gjort? Det är skitkul att läsa om sen i kommentaren, behöver inte vara hästrelaterat, men lite så här pinsamma saker som era föräldrar gör eller typ brukade göra. Och nu när vi ändå var inne och nosade på just det här med tävlingar, så tänker jag ju direkt på den här pappan som skyller ifrån sig när det har gått dåligt. Det är liksom fel på materialet och bla bla bla. Vi tittar hur det ser ut. Alltså där på slutet, du tappar ju helt fokus. Ja, men såg pappa, du den, så... jag är nöjd! Nöjd? Nej, du rev ett hinder. Tja, hur gick det? Det gick jättebra, jag hade ett mer. Ja, alltså det var ju underlaget, du såg hur det såg ut där inne. De harvade ju inte på det här stället, jag menar, och sen på läktaren. Du alla pratar hela tiden. Och jag menar, och sen vädret också, kolla. Det är ju liksom, det har ju regnat och varit sol, Det vet alla att då hästar, de liksom tappar fokus och grejer och så. Så att, det blir väl att köpa en ny ponny här, eller någonting, jag vet inte. Det är alltid... Okej, men du är nöjd, eller? Jo, jag är jättenöjd. Ja, jag är nöjd.
det är inte så, så stort allvar så det är okej. Okay. Ja, men vi ses väl kanske på någon annan tävling. Ja, eller ja. Bättre lycka nästa gång. Ja, ha det bra då. Hej då. Var du nöjd? Varför inte? Nej. Du får gå. Nej men alltså, hur bra skådis är inte Pontus? Alltså, är han inte helt sjuk? Och nu är vi igen inne och nosar på det här med tävlingar. Och då tänker jag på dem liksom, det här med vinnarinstinkten. Och då kan det ju bli liksom lite bråk i familjen. Men vad duktig du var, älskling. Förstår du andra plats? Vad stort det är. Stort. Det var, han kom tvåa. Ja men älskling, det är ju jätteroligt. Du var jätteduktig, gubben. Ja, det är beröm han inte, då kanske han vänjer sig. Ja, men snälla älskling, nu är du lite elak här mot vår älskling, va? Ja, men alltså, var du elak? Har du aldrig hört second place, first loser? Så är det. Fast nu älskling, nu tycker jag att du får tagga ner lite. Men alltså, lite snabbare, det var bara lite snabbare. Du vet hur stor pokalen var? Vet du vad, gubben? Alltså jag tror inte jag hade kunnat bära den. Bilen, alltså, det är så jag helt så. Ja, men... Lägg du av med det här, lägg av säger jag. Jag vill inte att vår svar ska misslyckas. Men lägg av med det här. Och jag vet inte om det här är liksom lite olika hästvärdar och sådär, för att många hopprutare till exempel som jag har träffat är väldigt liksom tävlingsinriktade och det är liksom vinna eller försvinna. Jag är ju liksom mer såhär, men kommer man, tar man ett brons så är det skitbra, eller SM-silver liksom såhär, men jag vet inte om det är lite olika värdar kanske. Kanske. Ja, vi fattar. Sen så har vi ju självklart den här pappan som ska testa och rida också. Men pappa, kom nu då, det blir jättekul. Alltså, du vet hur det gick sist. Ja men alltså, han är super snäll, verkligen. Ja men kom igen nu, det här blir jättekul. Hoppå, vi hjälper dig här. Så här pappa, om du utstrålar att du är liksom jätterädd, då blir ju han osäker. Så försök bara vara liksom att du är lite lugn och trygg, så går det jättebra. Ja? Lite man då liksom. Så, du, hallå, här kommer jag. Eller hur Nej, menar du? Men bara, vi bara sitter upp, det blir jättebra. Så om du bara... Och så mjukt och försiktigt upp bara. Ja. Nu rörde han på sig här. Ja, men det går bra. Han rör ju på sig hela tiden. Ja, men du får ju vara lite smidig bara, så. Bra! Åh, oh, shit! Ta det lite lugn. Jag vet inte vad jag gör nu. Ska jag göra? Pappa! Hallå, men gud, pappa! Jag sa att det här var ingen bra idé. Men sluta, du får inte... Han gjorde det med vilja. Jag såg. Nej, vet du vad? Vi kör en gång till. Och nu hjälper jag dig upp så det inte blir så där. Så här, liksom du såg han. Han har inte gjort någonting. Okay. Ett, två och tre. Såja, bra. Där, bra. Vi är kompisar. Såja, det där blir jättebra och duktig. Just det, kom ihåg den gången jag gav dig en morot. Så. Har du inte glömt va? Pappa, försök att inte vara så himla nervös. Utan, men jag tycker det är ganska bra just nu. Alltså det. Ja. Ja, bra. Bara snabbt av lite. Ja. Så, okay. Så driver du på lite där. Så. Ska du bara lämna mig? Nej, men jag står här och tittar. Då går du iväg där nu, så. Oh, shit. Ja, wow. Hur stannar man då? Hallå? Pappa, styr hit lite grann så du inte får någon stå. Det finns ingen ratt på den här, eller? Ja, men... Pappa! Det kanske är bättre om jag leder dig. Ja, men det... Det här känns väl ganska bra. Vad håller du på med? Jag vet inte. Men bra, pappa, försök sträcka lite på dig så du inte hamnar som en, liksom en sopsäck så här, utan upp och sträck på dig. Ja, men försök slappna av lite. Alltså. Ja, men pappa, det där gick ju ganska bra. Men visst är det skönt att rida? Visst är det härligt? Skönt! Du behöver fan tora för fler syskon. Ja, men vi kanske ska nöja oss så för idag då, pappa. Så nu... kan jag få ett försök till? Ja. Jag tror jag vet hur man ska göra nu. Ja, okej, men kör en sista gång. Jag provar en gång till. Ja, kör en sista gång då. Så. Men nu, ser det här okej ut? Ja, fast pappa, nu räcker det. Det är faktiskt min häst det här. Ja, ni som tittar på den här videon och är hästmänniskor, kan inte ni kommentera om era föräldrar är liksom också ryttare eller tycker om att rida eller om de inte gör det? Det vore jätteintressant att läsa om. Jag gillar att jag liksom... Sen kan vi ju inte köra den här videon utan att prata om kostympappan, för de finns ju fan i varenda stall jag har sett alltså.
Men snälla pappa, du kan väl hjälpa till nu när du ändå är här? Du kan väl hjälpa till att mocka lite grann? Men ni har väl sån här robot, dammsugar, mockningsmaskiner som gör sånt, eller? Nej. Ja, men då får vi köpa en. Vad tror du man googlar på? Robot, mockningsmaskin. Åh, herregud. Ja. Men alltså hörni, det här var typ en av de mest roligaste videorna jag någonsin har gjort. Alltså, det var så kul att få jobba med Pontus och Alvin. Ni är helt fantastiska. Glöm nu inte att gå in på deras kanaler, sprid lite kärlek, gå in och prenumerera och följ dem för att de är superroliga båda två. Ja, men hörni, nu ska jag tacka för idag och vi ska rulla in i lite... för galna bloopers kanske. Men hörni, tack så jättemycket. Glöm inte kommentarer om man inte säger i kassan på måndag 15:00. Ha det bäst nu hörni. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ni anar inte hur mycket det betyder. Ni är bäst, jag älskar er. Vi ses snart igen. Tja då! Det spelar vi ingen. Kom. Ja, då får vi gå. Det är hästen. Är det den stora? Ja, nu är jag inte. Oj. Ja, det var stor. Ska jag rida den där stora? Det var, ja. Ja, nej, men det blir... Ja, det är vår minsta. Ja, ja, men det blir ju spännande. Så det... Robot, mockningsmaskin. Jag hittar ingenting. Jag skrattar här. Nej, men du vet, men vi har väl den? Ja, jävlar vad bra det var. Jättebra, bra Pontus. Alltså jag var tvungen att byta i läppen. Hej. Nu är det en sån här jag. Häst i vägen. Trilla in i väggen där. Därför man inte ska med hästar. Det går bra. Du rev! Det var bara ett du rev! Jag tror att det kommer bli tråkigare snart, men det... Skrattar åt? Sluta skratta! Kan du inte tänka på typ någon som är död eller jag vet inte? Är det något sorgligt eller vad fan? Ja, men du, jag är likadan. Fan, sparken kom inte lika naturligt där. Hej, men hallå, hej. Det känns lite värre. Känns som att det där kan hända.